Aldrig tidigare har Jenny fått så många frågor från er som hon har fått idag när ämnet är syskonbråk. Helt otroligt. Mm. Kan du ringa in något centralt tema? Ja, men det är verkligen, hur ska man få stopp på konflikterna? Ja. Vad gör man? Det känns som att jag har provat olika saker. Det funkar inte. Hur gör jag? Liksom, att det finns en frustration. Och det kan man ju tänka sig om det som ni sa, så att man bråkar 6 gånger i timmen om man är liksom, i en viss ålder. Så blir ju föräldrar rätt matta efter ett tag. Det finns en viss ambition att lösa de här bråken helt enkelt. Ja. Ja. Sara har ju skrivit in om just det här. Hon skriver, vi har 2 killar på 5 och 7 år som delvis leker jättebra men bråkar också väldigt mycket. När de väl bråkar så slutar ofta med att de bråkar fysiskt, var på den minsta oftast blir ledsen först. När inte tillsägelse biter på den, vad gör man då? Hotar man med att dra bort roligheter? För det är lätt att vi hamnar där. Precis, jag fattar det. Alltså för det första lite som vi var inne på förut, att ha en konfliktfri familj. Alltså en del har ju nästan det som ambition och det kommer aldrig att funka. Utan konflikter kommer att vara en del av vardagen, så det får man tänka sig förstås. Och de här två, det låter ju som att de har en jättefin och supertajt relation. Och det är inte konstigt om de leker så mycket att det också blir mycket bråk. För det är ju i leken bråken uppstår. Mm. Men där kan man försöka kartlägga lite som förälder. Så här, hur ser bråken ut? Är det alltid den ena som får sin vilja igenom? Eller vad handlar de om? Är de avundsjuka eller om fördela saker eller så innan man liksom börjar så här, styra upp det. Och att man också lyssnar på, okej, vad tänkte du om det här? Vad tänkte du om det här? Är det fysiskt, då får man ju skilja dem åt direkt. Men det är ju inte säkert att bara för att den lilla är den som gråter så är det han som har rätt, så att säga. Mm. Det är inte ens säkert att man ska säga så här, du har rätt och du har fel, utan lyssna så här, vad hände? Så här, hur blev det så här? Och också när man lär dem att uttrycka känslor så blir det liksom, då blir det lättare att inte ta till så här fysiska slag och så. Men också liksom hjälpa dem att ta en andras perspektiv. Och sen ibland kan det vara bra att, liksom, att försöka skilja dem åt. Om man har möjlighet att göra det, om man är 2 föräldrar. Att man säger, men nu tar jag det ena barnet och så tar du det andra. Mm. För ibland så puffas de ihop så mycket och de kan verkligen behöva egen tid. Och kanske få längta efter varandra lite. Det handlar egentligen om att ge dem redskap så att de kan lösa konflikter på ett annat sätt än med våld. Ja, verkligen. Och säga också så här, det här är inte okej. Nej. För våld är ju verkligen aldrig okej. Liksom. Mm. Ja, vi går vidare då. Mm. Vi tar en fråga här. Den handlar om avundsjuka. Det är spännande. Jag har en son som snart fyller 2 år och har precis fått en lilla syster. Hur ska man hantera hans avundsjuka på nyfödda systern? Alltså det, man förstår ju verkligen att han är avundsjuk. Han har haft liksom, han har varit planeten som solarna har som cirkulerat omkring på något vis. Och så plötsligt så kommer en annan människa, en jobbig liten person, och tar all uppmärksamhet. Och folk vallfärdar kanske för att titta på det här underverket. Så man förstår ju verkligen att han, det finns ju verkligen grogrund för avundsjuka. Mm. Så då, delvis är det viktigt, tänker jag, som förälder att så här, visa att det är okej att du, jag förstår att du känner så här. Det är inte så konstigt. Liksom, du har haft oss för dig själv och så nu kommer den här. Men hon ska bli en del av familjen. Och att, så här, att det är okej att bli ledsen och svartsjuk. Och inte hela tiden bekräfta sig, men du som är så stor, du klarar ju det här. Alltså det kan ju vara bra ibland för att den får känna sig lite kompetent och duktig. Men också så här, för att det är ofta så att äldre syskon också vill vara små. Uh-huh. De vill också säga, ja men du får också vara min bebis nu. Och inte så här, bara, men du är stor, du ska klara det. Nej, men du kan också få vara bebis. Mm. Och sen att också ha egen tid, det låter som att så här, men det är faktiskt ganska lösningen på rätt så många rivalitetsproblem, att man kan man ta ett par timmar liksom här och ha ensam med det här barnet, så är det superbra. Mm. Och kan man inte det så kan man en kvart då, när lilla syster sover, om man nu skulle vara själv till exempel. Hoppas det är en bebis som sover mycket. Ja, precis. Vi går vidare här med ett mejl där de skriver, hejsan, vi har 2 plastsystrar som båda är 7 år och det är rivalitet om exakt allt. Vem ska första smörgåsen? Vem får borsta tänderna först? Varför fick hon öppna garderoben först och så vidare? Mm. Hur hanterar man det? Det låter ju som att det är väldigt mycket rivalitet liksom, även om det är så här, vem som öppnar garderoben först. Men för det första är det viktigt att betona att de här 2 barnen har ju inte valt att bo tillsammans, utan det är ju de här föräldrarna som har blivit kära och flyttat ihop som har valt att bli tillsammans. Och det finns också ett barn där som bor där hela tiden och de här systrarna bor där varannan vecka och då är de tillsammans. Det är ju inte alltid att det går att lösa så, men skulle det gå att systrarna inte hade helt samma schema utan kom lite överlappande, så man hade en dag själv liksom på ena änden eller andra änden. Men sen också att den förälder vars barn det är, om den kan tillbringa lite mer tid med det barnet just då, så att inte alla grejer görs gemensamt, för de har ju saknat den andra föräldern när de har varit borta en hel vecka hos sin ena förälder, så kommer de äntligen till sin mamma eller pappa och sen så måste de då dela den här tiden med massa annat, så att man faktiskt kan dela upp, även om man nu vill vara en liten ny familj och så, att man ändå har egen tid. Men sen också fråga barnen själva, okej, det låter som att det är väldigt viktigt det här med vem som får först och vem som gör det här. Hur tycker ni att vi ska lösa det här?
ska vi ha turtagningssystem, att ni får öppna garderoben varannan gång? För det här kommer ju inte vara ett problem alltid. Nej. När de är 19 kommer de inte skrika, du, hon öppnar garderoben först. Man får ha lite så här, att liksom vara förälder, det är ju inget så här kortdistanslopp, det är ett maraton. Liksom. Man måste så här, man löser många konflikter hela tiden, så man måste ha uthållighet. Ja, bra. Mm. Ta en sista fråga snabbt då. Det handlar om, jag kan sammanfatta den lite, det handlar om en pojke, som, eller en brorsa då får man anta, som, där den ena brorsan upplever att den andra brorsan inte kanske älskar honom. Mm. Och det här är ett problem. Är det den ena som säger det? Liksom, eller? Ja. Precis. Jag tänker att ibland är det så här att man ska inte ta barnen på innehållet, alltså det verbala innehållet i utsagen så att säga. Om ett barn säger jag hatar dig så betyder inte det att den faktiskt hatar den andra. Utan det kan vara ett uttryck för ilska. Så jag skulle nog säga just då, om barnet säger så här, jag tycker inte om honom. Eller så, då skulle jag säga, men jag hör att du är arg just nu. Vad är det något särskilt som har gjort dig arg? Är det någonting särskilt som han har gjort? Och sen accepterat så här, nej men om du inte älskar honom just nu, Då kan det vara så. Det går liksom inte att tvinga fram. Men man kan se om det går att underlätta för dem att få bra tid tillsammans. Vad bra. Tack snälla Jenny. Ja. Tyvärr hinner vi inte längre där. Nej. Man kan prata hela förmiddagen om det här. Verkligen. Men många fina svar. Tack snälla alla ni som har mejlat in era frågor. Och strategi för dig nu om några år när dina barn ryker ihop. Det tar vi då. Än så länge är det Frida hemma. Vänta bara. Ja.